Man kan fan se där inne vad som finns om andra ute. Oj! Jag menar, hej! Tomte där, istället för Marcus och sånt. Julkalender, luckor. Vi ska se. Vi öppnade sexan sist här och så sjuan har vi här uppe. Ja, okej. Okay. Då ska vi se, ho, vad det... Alltså, varför är det så jävla svårt? Okej. Så ja, oj, här fanns godis ja, men också ett spel där inne. Oj, ska vi ta och kolla vilket det är då? Ho, idag så ska vi köra ett spel som kommer simulera exakt hur det hade varit ifall vi tog och överlevde i The Swamp. Så vi har med oss en massa nissar här, vi har Elias, vi har Robin, vi har Lind, vi har Nikita, Maxbox och Reezy. Reezy är till och med kung, har jag märkt nu. Så vi kör igång. Okej, nu jävlar. Ska vi köra jävla onda tärningar. 9, jag kan inte. Nej. Ja, det var för sig. Jo, 7 är ju, det är bra. Yay. Oj. En etta, det var ju högt. Okej, där finns 3 stycken kister. Och det finns en sån goblet där i. Håll koll på den. Jag vet vad den är. Ja. Mm. Jag vet vilken är. Jag vet vilken är. Jag tror jag vet vilken är. Okej, så för de som inte vet, det här spekar ut på att det är ett brädspel, eller ett brädspel där vi kommer gå varsin gång. Och efter alla har gått varsin gång, det vi vill ha är ju den där goblet-grejen. Och den som har flest sådana i slutet vinner. Men efter alla har gått varsin gång så kommer vi köra ett minigame. Och sen kommer alla få gå varsin gång igen och så vidare. Och det är liksom the gist of it. Har ni spelat Mario Party så är det praktiskt att det är något. Vem är det som går nu? Det är Elias. Det är jag. Det är ju gött om jag är typ sist liksom. Då kan jag lika gärna bara gå efter den som vet. Liksom. Vänta, är den gula glimmergrejen? Är det vägen mot... Det är vägen till den närmsta kistan. Ja, så det är inte kistan. Vägen till den riktiga kistan? Nej, närmsta kistan. Det ska inte hitta. Finns det ingen karta som man kan liksom... Ja. När det är din tur innan du har slagit så kan du trycka på... Ja, man kan inte kolla så här, vad dåligt. Ja, men jag gissar att de 3 som vi fick se i början måste ju vara framåt, eller? De spred sig ut. Om jag tänker att jag vet ju vilken goblet-grejen låg i och om jag tar mig dit först. Så. Höja! Yes! Slå den i. Nice. Jävlar, den där kommer vi aldrig kunna sno. Ja, just det. Och hamnar du på en sån ruta kan du då blir det den typ din ruta. Och så om någon annan kom på den så kan du välja ifall vi ska få dö eller ge dig pengar. Vilket låter lite aggressivt. Tack, Lind. Tack, Lind. Hur stor den här banan är egentligen? Den här är skitstor, den här banan. Där är en till vänster där. Det är två till vänster. Två till vänster. Okej, det är garanterat goblets i dem. Nej. Nej, okej. Du måste ha rätt. Jag såg i början när den slumpade mellan 3 stycken. Ja. Jaha, jag trodde de 3 låg vid ett ställe och så skulle man gå dit och välja en av de 3. Ja, nej, de slumpades ut på kartan också. Vad gör det där? För jag har inte riktigt förstått vad händer om man skulle gå här. Det är ju, ja, du testar det, Lind. Det kommer säkert gå skitbra. Ja, det kan gå jättebra. Upprostecknet brukar ju vara ett event och då lyfts väl de här broarna upp, misstänker jag. Eller så det byts de här stenväggarna efter de som stängs. Så det blir nya vägar, typ. Om det är någonting som sker som är helt knäppt, Reese, så får du inte säga vad det är. Nej. För om det är någonting galet, då vill vi ju liksom... Första gången ser det, liksom. Helt galet. Du fick pengar från galet, jorden. Galet, ja. Maxbox tur. Maxbox fick 6, ja. På tärningen. Aj. Mina nycklar. Lite nycklar, ja. Okej, nu är det min tur, ja. Use item! Fan, jag har inget. Hit dice! Nice. Jag visste, just man kan gå ner där som Lind gick där. Det suger mig.
Mm, sugiga väggarna. Mm. Nycklar. Nej, vad fan, har du någon stått på den nyckeln? Jo, du får nycklar. Jag fick nycklar. Nice. Mm. Så nu ska jag hitta tärningen. Har du hittat tärningen? Jag gjorde det. Nycklar. Ja, nycklar. Okej, nu är det minigame nu. Vi ska flyga som ett plan och skjuta ner alla andra plan. Okej. Och kontrollerna är bara, ja, alla knappar på hela tempo i praktiskt taget. Så det är bara att spamma alla knappar så kommer man överleva. Ja, perfekt. Exakt. Ja, men det är skitbra. Okej, då är man ready. Space när man är redo. Space when ready. Skjut för fan! Åh, shit, någon skjuter här på mig. Jävla idiot. Oh. Vi krockar i luften, tror jag. Kontrollerna är inventerade från vad jag vill ha dem. Ja, jag tror jag ändrar om dem. Jag sprängde någon. Nej, jag blev sprängd. Jag blev också sprängd. Någon sprängde tomten, hallå. Jag tror jag kanske sprängde tomten. Där, jag minns du inte ha hjul eller? Jag sprängdes. Det här minigame gillade jag minst. Jag tyckte det var asdåligt. Ja, jag tycker också det här asdåligt. Ja, jag tycker kontrollen är fel. Men det jag inte. Varför sprängde det mig för? Jag menar, ratten sitter åt fel håll. Såklart. Fan, jag känner mig fokuserad. Men vem är det som är lila som flyger som en jäkla... Åh, jag hugger ut som helst! Jag tar alla i hela världen! Åh, jag sprängde mig själv! Kan tomten flyga flygplan? Jag tar skjut mig, Elias. Ja, fan, jag dör alla nissar snabbare än vad man kan säga hej. Alltså, ja, nej men... Var försvann personen jag jagade nyss? Man, det är smart att ha ihjäl sina nissar innan julafton. Ja, men alltså, klarar man inte av en liten fight i luften, då ska man ju fan ge sig. Nu åker vi bara i cirklar här, vem fan är jag för det? Det är jag som åker i cirklar med det här, men... Ja, jag fick ett plan. Va, ofta inte ens fick den. Vann den! Jag dödade hur vann. Många som helst. Aj, Ris. Oj, jag trodde tomten var snäll. Varför? Jag valde ju tomtenamnet. Varför står det min kompis namn på min? Jag förstår inte. Tomten, ja. Ja, det står Stamsa på min och jag är ju tomten. Det är ju fel. Stamsa vet jag inte om det är. Nej, Stamsa, han är helt dum. Vad var det jag fick? För tomten? Han tror att jag är hans kompis, liksom. Aha. Men ingen kan vara kompis med tomten. Tomten är kompis med alla, liksom. Fairly, liksom. Ah, det är så det funkar. Mm. Wait, kan jag... Jag måste gå... Du måste gå åt höger. Eller nej, du kan gå framåt där. Du måste gå åt höger. Jag går åt höger här. Det fanns inte ens höger på den andra. Vänta, ändras turordningen efter varje minigame? Ja, exakt. Det är precis som Mario Party. Fast... Aha, så man går efter bra. Nej, så är det ju inte i Mario Party, men ja. Va, så är det väl i Mario Party? Inte det nyaste, då är det... Det fixerar första... från början. Det kanske skiljer sig från olika Mario Party-spel. Nej, men alltså den som ligger etta kör först. Nej, så är det inte i det nya Mario Partyt. Ofta. Då är det den turordningen som bestäms i början är den som är resten av spelet. Okej. Okay. Ja, här är det i alla fall den som ligger etta. Vilket är konstigt. Det gör ju att den som leder får det lättare för sig. Klara dit då. Nichols. Det är min gripe med det här spelet. Jag minns när vi kör, känns som att ju bättre det gick för den, ju lättare blev det. Och ju sämre det gick, ju svårare blev det att komma ifatt. Jag kan säga att det är en av anledningarna varför jag har ändrat gobletsarna i slutet. Bonusgobletsarna. Jo, exakt. Men de är ju också, de har ju ändrat nu till att de som faktiskt är bäst får ännu mer. Så att de som är sämre blir ännu svårare för att vinna. Exakt, det är därför jag har ändrat dem. Ja. Vem är det här och varför går det inte? Det är jag. Jag är Elias. Alltså. Måste sitta och klaga och spela mitt i spelet innan han kör. Alltså. Jag vet inte vart jag ska gå. För jag glömde kolla kartan igen. Hur kollar man kartan? Jag tror det är R. Men jag... Det står nere i vänstra hörnet var man var knappen är. Ja, jag har inte läst. Alltså när det är din tur. Ja. Det är en liten bit av kinesiska muren. Bara en liten bit. Ja, bara en liten bit. Då fortsätter vi då. Hittat resten. Nej. Varför gick någon förbi min häst? Aj!
Ja, mindre grej in på det. Jag gillar ju mesigt att vara såhär bara aj. Vad är det här, vänta? Om vi ska bara springa runt och leva. Ja. Någon av oss kommer bli en sån här lightning rodder. Ja, någon kommer bli en lightning rodder. Så akta er från den som blir the chosen one. Hoppas inte jag blir the chosen one. Det är Robin som är chosen one. Aj, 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 aj. Nej, varför håller du på att lightning rodda mig? Kom hit, sluta för fan. Vem tror du att du är? Lightning rod snubbe. Han jagar tomten. Nej, han går inte. Är det Robin som är lightning rod snubbe? Kan vi gå där det är gaps? Nej. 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 Men däremot kan ju Sus göra. Nej, vad gör du? Du kan inte döda tomten! Du går inte på några julklappar, men fan! Jag har varit en stygg pojke. Det gjorde ont. Jag har fan varit en stygg pojke. Alltså, så nu kan du ju... Aj, fan. Så nu när de ju kör. Nice. Nej. Vi klarar oss. Ja. Aj, fan. Jag fick ett par stycken. Näst sist, jag fick en nyckel. Jag kan bara öppna en dörr. Jag fick en äggplanta. Vänta, ska man öppna dörrar? Ja, en. Okay. Ja, det är fortfarande jag som är etta. Vad fan, varför kan jag inte gå? Eller har jag blivit en kaktus? Eller nej, det är inte jag ens. Turnorden är baserad på vem som hur man hamnar i minigamet. Aha! Och turnorden står upp i höger. Men... Okej. Okay. Jag tänkte väl att jag inte blev en kaktus. Fan, ingen tomt där blivit en kaktus. Kom igen! Han fick sex. Kaktus, han fick sex. Kaktus. Det finns inte på... Nej, du är precis förbi en låda ju. Kaktus. Ja, tyvärr att det var en kaktus. Alla vet ju att om du får ett spjut i magen, så länge du har en kaktus direkt förbi, så kommer det spjutet åka igenom endast kaktusens mage och inte sin egen mage. Vad hände här? Excuse me. Du får vara där borta istället. Kommer han då få den där på sig? Tyvärr inte. Nej, man får nycklarna som ristappar. Ah. Hello. Wait. Jag ser dig knappt. Kan du visa det eller? Jag gömmer dig bakom pelaren. Jag gör så här. Vänta, siktar du på mig? Alltså, jag missade. Du siktar helt fel med mig, Robin. Yes. Det stod också en tile för år med en shotgun och kunde inte träffa. Jag ser ju inte. Nej, du kanske kan ta av tvn från ditt huvud. Jaha. Fan, jag tror att man såg bättre med den. Det har ju liksom, man sa ju att man har fyrkantiga ögon när man kollar för mycket på tv. Du fick helt fyrkantigt huvud istället. Ja, därför kan du skjuta shotgun bra. Exakt. My master has finally arrived. Vad kommer du välja? Skillnad på blod och nycklar. Blod gör skada och nycklar får du nycklarna. När folk landar på dem alltså. Så om du klämmer den och gör att det är blod, då kommer bara folk att... Vad händer när man är skadad? Om man dör så resetas man till starten. Du dör, förlorar du typ massa pengar och resetas någonstans på kartan. Ja just det, det är inte alltid från början. Det är väl ingen kyrkogård. Från början. Det brukar typ vara det där som är längst ifrån alla kistor. Ja, ah, okej. Okay. Då ska vi se. View map. Där. Ja, där har du några, ja. Men är det de? Man måste gå hit. Ja, just det. Det är enkelriktade gator. Ja, exakt. Det är enkelriktat. Ja. Jag visste inte att det var enkelriktade gator i Träsk. Ja, men det är så. Grodor och sånt. Alla de hoppar enligt den här griden. Har du aldrig tagit Träskkort? De inför 1940. Nej, jag har inget Träskkort. Oh, vänta, kan jag gå vänster? Du kommer gå och loopa tillbaka, tror jag. Ah, okay, ja, okej, ja. Jag menar, det är jättebra att gå ditåt. Nej, den första där måste du gå höger, fast det finns inte. Välkommen. Du måste ju vara lite med inlevelse, Elias. Du måste köra ett... Nej, men jag har varit ju fryst. Alltså, när man blir fryst kommer man inte prata. Jaha, okej. Okay. Men jag skulle precis säga att det är ju vinter här nu. Så jag är van för kylan. Rakt fram såklart. Vilken häst hade varit dum och inte tagit rakt fram?
Fan, jag ligger etta så fan. Varför ligger jag så långt efter alla? men vänta, så att där kan man se alltså bara kartan. Och har jag några items? Du har en shotgun. Jag har en pang-pang, men jag vill inte använda pang-pang. Så att då gör jag bara sådär. Oj. Alltså jag kommer så långt varje gång. Du fick hälsa så hade du fått en shotgun i nyllet såhär verkligen. Ja, vad fan är det här? Oh. Vi ska, vänta, memorize the displayed ingredients. You have to collect them all. Take them to the cooking for to get a point. Okej. Okay. Ja, vi måste collecta dem i rätt order också. Ifall jag kommer ihåg rätt. Okej. Okay. Den kommer visa typ så här banan, banan. Då ska vi ta, då ska man hämta upp 2 bananer och sen springa till cooking potten. Var det en sån där och en sån? Jag ser inte ens något. Var det jag? Jag fick inte ens fram vad det skulle vara. Det är fel. Ska man droppa? Va? Men vad fan? Ah, där är man. Du måste ta båda på en gång. Ja, man måste ta båda på en gång. Alltså... Jag hittade inte ens det. Jag vet inte om jag är dum, men jag såg inte att... Jag tog båda, men jag fick inte... Va? Det var så där. Jag kollar i mitten av min skärm. Och jag... ser inte att det visar vad jag ska lägga i. Va? Nej, jag ser inte vad jag ska lägga i. Nej, kom inte fram någonting. Jävlar. Ja, då får jag väl chansa då. Ja, chansa. Men det jag. Vi praktiskt har ju gjort det med, säger man här. Nej, men du såg inte vad som ja, men alltså jag chans. Jag bara drog random, för jag kommer inte ihåg vad. Men va? Ja. Jo, det var det där du skulle ha. Vänta, va? Fick jag en då? Du fick en. Va? Jag bokstavligen bara gissade, jag bara plockade dem så låg närmast mig. Asså, det här. Det här får du chansa igen då. Jag borde ju bara kolla på någon annan och se vad de väljer. Ja, men ni springer för fort och tar mina saker. Nu har jag glömt bort vilket. Oh. Yay! Alltså, det fan. Elias, varför går det så dåligt för dig? Ja, jag har förstår det. Inte. Det finns där. Det finns inget. Nej. Men alla andra nej, ser det. Fanns inte ens. Alltså, nej, det fanns det inte var... heller. För mig kom det inte fram vad det skulle vara i. Nu jävlar, nu är tomten ett igen. Det är lugnt. Allting är restorat nu. Har jag items? Är det inte tomtemor som brukar laga mat? Jag vill inte ha något items. Nej, tomtemor. Nu är det 2021. Nu lagar båda mat. Vem är tomtemor här? Nej, jag vet inte. Nu ska jag gå och kolla på tomtemor grejer. Nej, kommer jag inte fram? Skojar du mig? Kommer någon jävla Robin gå och sno min vinst här nu? Jävla tv-snubba alltså. Vad fan är detta? Du kan... Jag har en känsla att jag kommer vara sämst på att överleva den här, i det här träsket. Men om du styr så du kan kolla fram den till någon. Fast inte på mig, det går inte. Du kan aktivera den i förtid om du trycker space. Haja! Jävlar, det här flöjde in alltså. Men fan, jag måste ju få en träff i alla fall. Jag gillar att du bara spränga med dina myt och såhär bara ha, och så går du iväg. Yeah. Helt lugnt liksom, det hade man gjort i ett träsk. Oh, ja. Fan, Linna hade inte heller min nej. Reezy. Slå inte mig. Ska se, du kommer att komma fram. Nej, det är en envägsväg. Det är en envägsväg indeed. Ja, men du... Men om du går neråt här framför så kommer det nog snabbare. Ja, vad eller så slår du en dålig siffra. Perfekt. Det är lugnt. Ja, du går till här. Nickels. Ja, nej. Nickels. Ja. Mynt. Va? Du kommer bli typ... Man slår säck. Är jag dum? Jag kom längre. Wow! Ja, fan. Yay! Oh, jag får spela. Ja, hej. Ja, jag fick 3. Alltså... Du fick ett slagsmålshandske. Ja, jag kommer bokstavligen ingenstans, liksom. Jag undrar nu. Vad är det du undrar? Om... Om du kommer få några julklappar. Jag tänker att nå min äggplanta dit bort. Jag tror det. Och det beror på vart dit bort är. Typ tack för att du inte, inte tänkte springa mig. Hej!
Aj! Jävlar! Det där var inlevelse. Ja. Robin more like raket. Bara börja på här, hallå. Ja. Nu måste okay. Skratta åt tomtens skämt. Nu måste jag tänka här med det som jag har kvar i huvudet. Jag kan ha glömt bort att ni inte ser mitt ansikte så att jag satt och skrattade. Ah, okej. Okay. Nu fattar jag. Pling plong. Vad fan? Åh, jag kan claima. Ja, nu är den här min. Det dumma är att... ja, så. När jag får upp den menyn kan jag inte välja med joysticken. Jag måste använda min D-pad. Mm. Vad ska vi göra nu? Ska vi springa och råna en bank? Ja, vi ska råna en bank. Ja, just det. Nice. Dör inte. Vi ska springa dit, plocka pengar, springa tillbaka och lämna av dem. Nice. Kan man bara ta en peng i taget? Eller en bunt med pengar? Nej, man kan ta fler, men då går det långsammare. Okej. Okay. Så det är Frogger också samtidigt. Ja, exakt. Så alla barn som kollar på detta, glöm inte att råna en bank på vägen hit. Liksom. Glöm inte att kolla på båda håll på vägen innan ni går och rånar en bank. Den här låten... Nej, då snodde mitt guld! Vad fan, finns mer pengar? Jag behöver mer pengar. Men ge mig mer pengar, vad fan? Åh, lastbilen är snabb som fan. Åh, jag blev överkörd. Jag tycker att vi går tillsammans här nu. Just det, barn. Bli inte överkörda. Kan man blocka folk? Det hade varit kul. Hade varit kul. Nej, nej, han är inte förbi. Va? Jävlar, vilken bil. Biljäkel. Ser de inte att det är folk som går här och att det är massa blod på gatan? Åh, nej! Ja, ja, de kör ju bara på folk randomly, alla bankrånare liksom. Vill de inte att alla bankrånare ska leva? Nej, eller hur? Vad fan är det liksom? Åh, där är min. Åh, oh, jag råkar bli överkörd. Båta lastbilen. Aj! Massa guld. Åh! Oh. Mycket rik. Jag tror jag är rik, jag är inte säker. Har du kollat ditt bankkonto? Man kan inte bära mer, bland min gubbe är svag. Klenis. Hur blir jag? Nej! Vänta, vad? Vi kom alla delad tre. Ja, vi kom 3-3-3-3-7. Ja, vad gör paketet för något? Paketet ger dig en present. Paketet är en surprise. Känns som du borde veta det. Du spelar bokstaven med tomten just nu. Ja, mm. Just det. Men nissarna får ju aldrig paket. Vilken bra present. Surprise! Oh, vad fan är det där? Vad fan har du fått med? Men inte cirkeln. Men vad fan i hela tomten? Alltså... Du får slå också. Och så kan jag öppna den här då? Om du har fått nyckeln. Du ignorerar den, eller öppnar den? Nej, jag klickar på. Var den falsk? Jag tror det var en riktig. Ja, exakt. Cirkeln var väl bara en bamboozle. Men vänta, förlorar hon pengar? Nej. Det var inte. Nej. Det kostar väl bara att just köpa själva gobble. Fan, nu hon först! Vad fan är det här jävla skit? Så nu får jag välja om de... Tomten approvar inte. Jag gick från sist till först. Alltså, tack tomten. Vad fan, det var inte jag som, eller just det, jag som ger present. Jag visste inte vad som var i, eller jag vet men att det här är liksom nixarna, brukar inte få paket, så det här är första gången jag fått paket. Mm. Jag vill ha till paket. Nej. Vem vill jag välja i så fall? Om du tar den, kommer den kunna slå till alla tre då i raken? Nej. Nej, de andra kommer få pengarna. Men då är vi fortfarande ärkefiende, Lin. Ärkefiende. Ja, tomten är inte din ärkefiende. Vad fan snackar jag om? Alltså, det är ju någon som gjorde en hit and run på dig. Ja, men han gjorde ju en tillbaka. Vi ja, men man kan ju ändå ge tillbaka lite extra. Ja, varför kollar du på mig? Det är ju Robin som är någon ärkefiende. Fan. Jag ligger fan sist. Varför skulle han ta tomten? Det hade ingen mening alls. Men han kommer ju gå förbi då. Nej, alltså han kommer så inte få... Okej, du har Weapon of Mass Destruction nu. Okej, du kommer få julklappar. Det är lugnt. Sikta var inte det här vapnet på mig igen. Ja, men vad? Lin, du måste köra en... Aj! Aj! Använder du släggen på tomten så får du fina julklappar. Tomten har asmycket pengar fortfarande.
Han har mest pengar. Slå det till tomten! Vet du hur mycket pengar jag behöver för att betala för alla julklappar, eller? Ja, tomten får ingen rea. Den här personen. Den här personen, vet du inte ens vem det är? Sen passar random crime. Ja, men ja, det är en person som har störst sannolikhet att komma längre än mig den här gången. Ja, med. And that kid is what we call karma. Okej, nu ska vi se. Tomten har massa julklappar. Ja, jag ska fan öppna ett paket. Varför man... Tomten håller paketet genom hästhuvudet. Oj. Nej. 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 Va? Va, nej. Det där är ju absolut inte den som har en goblet i sig. Nej, det är ju fel. Men jag kan ju gå till båda. Nu gäller det. Jaha, du ska välja. Okej, ingen säger någonting. Vilken som jag har ingen aning. Jag kollar inte det här. Jag kollar inte så jävla noga för jag var inte intresserad av det. Ja, vi får se. Det är väl hela spelet går ut på. Jag är inte intresserad av det. Ja, men jag visste inte att det skulle vara jävla sån här grej i början. Är det upp eller åt vänster? Höger. Den som säger höger. Ja, höger. Okej, men då är det nog vänster. Vänster. Fy fan! Ni hatar julen! Ingen av er ska få julklapp. Det ligger ju jag ju. Alla sitter och bara lugnt skrattar. Men hörde du inte mig? Jag trodde att alla visste att det var triangeln som hade den. Så jag bara, du vill ju absolut inte gå upp, sa jag. För jag liksom var nej, jag hörde dig som, ofta den lägger dig i den riktningen. Och då tänkte jag att pilen som är synlig är åt vänster. Så då fick min tanke direkt att om du inte visste att det var, om du visste att det var just det en, visst är det jag? Så kunde det varit den som hade visuell pil. Mm. Det var det jag gick på. Det var inte. Nej, men jag trodde att eller jag sa ju att bara nej, det är absolut inte uppåt, sa jag. Så jag tänkte att du kommer ju fatta att det är den. Ja, fan, jag hörde inte det heller. Exakt. Jag reagerade ju starkt för att det teleporterades fram framför den med triangeln. Så jag bara, han kan ta den. Just det, det är ju klart. Eller nej, jag teleporterades bara till närmaste dock. Närmaste. Så det hade varit skitsamma faktiskt. Men det var det närmaste i det här tillfället som var. Ja. Jag vill säga. Så det var en loiki coincidence. Det ligger jag rätt bra till. Alla får inte mer än två. Yes. Yes. Åh, det är bra. Ni kommer inte fatta. Vart är ajet någonstans, Reese? Aj. Ja, bra. Ja, den här. Vänta, den här måste jag köra med tempo nu. Springer runt och kastar tunnor. Ja. Det här är så jävla stressigt alltså. Okej. Okay. Jag är inte redo, men jag är redo. Nu är jag redo. Ska man döda varandra med tungorna? Nej, Last Man Standing. Ja, det är Last Man Standing, så att jag tror inte de andra dör. Och sensen är ju skapligt hög. Tog för låg. Jag klickar på fel. Den är helt perfekt. För mig är den helt perfekt. Den är som berget i Himalaya. Eller ska man inte plocka, man ska inte plocka upp dem? Eller? Vissa kan du plocka upp, vissa kan du inte. De som du inte kan plocka upp är sådana som folk redan har kastat. Varför står vi alla på samma ställe? Logistiken liksom, i min hjärna känns som att det inte är en bra idé. Okej, jag fick ändå 4 kills. Oh, jag tror det är det som är poängen, det är hur man dödar. Ja, är det det som är grejen? Eller nej? Nej, man får poäng i vilken ordning man dör. Så Lila dog först. Jag överlevde hela vägen! Tomten all the way! Alltså, fy fan för er. Det är därför ni är nissar istället för tomtar. Nej, okay, då hamnar jag långt bak. Det är inte bra. Kan du kanske nå? Nu ska jag ta raketen. Nej, du kommer köra in den i min rygg. Ja, men det är så det är om man inte säger vilken väg tomten ska ta. Yes. En tomte som en häst rider på en raket eller? Var tog jag vägen? Du kan ha otur! Vart respondar jag då? Jag fick dubbla fan chanser alltså. Okej, det var så liten. Ja, tur. Robin försökte dra på tomt. Alltså, ni kommer inte få några julklapp allihop. Ni fick 6 alla. Pengar. Money, money, money. Oh nej. Okej. Okay. Oh nej.
Mm. Oh du, nästan där. Ja, där kom det. Okej, okay, bra. Okej, jag respawnar liksom här. Om jag använder ett medkit, då, alltså det förstör väl inte min tur, eller? Jag kan väl... Nej. Tror inte det. Kommer inte ihåg faktiskt. Nom, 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 nom. Åh, vad gott. Ja. Mm. Jag hoppas du dör. Eller jag menar, ho, ho, jag hoppas du dör. Okej, okay, jag kommer inte fram, men jag måste helt enkelt vinna över Marcus nästa minigame. Ja, det kommer aldrig. Vem är Marcus ens? Är det eller jag menar tomten, fan. Tomten och Marcus är ganska lik. Så. Ja, det visste inte lik ut alls. Ja, när jag var liten och satt i tomtens knä så frågade jag så här, vad heter du? Och han bara... Marcus. Stämsajt, sa han. Nej, inte skjuta mig. Jag ligger längst ner. Ska du shotgunna honom? Nej. Han har 5 HP. Kör. Nej, jag ska inte göra det, tänkte jag. Jag ska vara snäll. Jag bryr bara om att döda tomten för tillfället. Men vad? Va? Ja. Det är bra. Jävla tomten. Remember the greater threat. Remember the greater... Åh! Oh. Det var inte tillräckligt långsamt. Remember the greater tree. Ow. Exakt. Avax. Åh nej. Jag springer långt. Min värsta händelse har hänt. Eller någonting. Något sådant. Nycklar eller blod? Ja du. Båda har järn i sig. Det är dumt. Vad gör du där borta, Lind? Lind, jag spelar stränga spel. Ja. Nice. Jävlar. Oh, det där var min. Eller? Nej, tomten. Eller var det Reis? Åh, den här är jag grym på. Jag är sämst på den här. Basically Mario Kart, fast top down view. Yeah. Mm. Så man ska bara gasa, breaka och styra höger och vänster. Ja, bilen styr väldigt skarpt. Ibland, när du är högst. Oj. Det är svårt att se vem som heter liksom... Nej, oj, jag körde av. Jag trodde jag var bättre, men jag är fan fjärde plats bra. Jag är sämst på det här alltså. Jag misslyckades med att starta i början, så jag ligger ett långt bak. Jag dog, jag ligger ett långt bak nu med. Det är lugnt, det vinner över. Vi ja, jag har snart varvat nu, så det är inte liksom asnabb. Ni har fan varvat mig snart, Anna. Jag tycker vi distraherar tomten asmycket sen, så tomten dör. Tomten går inte att distrahera. Nej, tomten har redan... Jag har kört av typ 50 gånger, alltså i... Jag kan inte köra ovanifrån. Ja! Vad sa du tomten? Alltså var det viktigt att jag vann över tomten, inte... Ja, exakt! Det gör inget om Reese vinner över tomten. Nej, jag fick en sladd precis där! Ja, men ni vet inte min trick up my sleeve. Vänta, är jag... Jo, är jag om du har en sån jävla portalgrej så vet jag. Jaha, jag har redan kört i mål, så min gubbe kör bara på autopilot. Ja, men varför kan inte styra? Varför kör min gubbe av? Du bara, varför kan inte se vilka ingredienser eller styra eller? Ja. Alltså ingredienserna, de visades faktiskt inte. Det finns en liten chans. Du måste få ett gigaslag här nu eller en hype. Oh. Ja, okej. Okay. Va? Oh. Oh. Va, han snodde hjulen? Fan, han snodde hjulen från tomten! Ho, ho, ho! Tänk han får noll! Okej, okay, hej då! Jag tror du har inställningen minst 2. Jajamensan! Fan, han snodde tomtens hjul. Det är huspokalen. Nu ska jag kolla på den här. Ja, just det. Det kommer ju en till sån. Ja. Kolla på mig. Kolla. Hej, hej. Här står jag. Easy peasy lemon squeeze. Okej, nu ska jag faktiskt vara uppmärksam vart de här ligger. För nu fattar jag vad som faktiskt händer. Jag fattar inte det i början. Ja, oj, jag kollar ner på min mobiltelefon. Eller jag menar på min tomtenisse-telefon. Mm. Så jag såg ingenting av vad som hände nyss. Ja, det är inte så bra. Nej. Då ska vi se. Kan jag alltid lägga en gamble? Ja, det är det jag får göra, tänker jag. Jag kan väl ta upp Nets present här.
1%. Nej. Jag får alla bra presenter i år. Nej, jag får bara välja minigame. Mm. Rolly Ragdolls. Mm. Det är att man ska bara rulla miniature motor så att man kör bil och sources sprint att man ska dodge incoming obstacles. Ja. Då kör jag miniature motors. Ja, det var den. Vi får inte veta vilken han valde. Lite secretive, den har tomten. Hemlig tomt. Hemlig tomt. Hemlig tomt. Jaha. Nu ligger Lind på fan. Risigt till. Ligger Rind risigt till. Ja, han har ju kommit två tiles ifrån där Ris teleporterade honom. Jag kan inte använda någonting här, nej. Ja, det är bara att hoppas på det bästa. Vänta, kan du gå till vänster? Då loopar den bara runt. Jag kan bara gå till vänster. Gå till vänster igen. Jag tror jag gärna vill ha lite health. Och nycklar. Filip nycklar med. Du vill ha det helft, helst. Då ska vi se. Den här som du sprängde mig. Popparabopopom. Vadå, det är inte alls den? Nej. Jag undrade bara vart mina gula gick. Mhm. Okej, så att det är alltså den. Mhm. Tomten sa ingenting. Tack Marcus. Nej, men tomten. Ja, vem fan det, är Marcus? Ni är så lika så jag fattar inte liksom. Nej, men allt, alltså det blir om man blandar ihop er för att ni är så lika. Jag fick ett högt nummer. Mm. Hey. Men upp och ner sex. Nu har du någon som nycklar sen. Smitt åt här hållet. Oh. Oh. Hemlig Hallå. Passage. Riper. Mm. Rimmar på hey, hey. Massage. Hej, hej. Har jag något att äta? Collage. Nej. Jag hade en magnet. Funk. Oh, nice. Varför får ni så höga nummer när ni slår? Jag har fått massa 2 och 3, så jag är glad. Jag har fått också 2 och 3 typ bara. Hej, häst. Hej. Hej, häst. Kallar du precis tomten för en häst? Du är en häst. Ja, tomten har ju en hästliknande ansiktsluva på sig. Jag tror du skulle säga hästliknande ansikte. Jag vet varför jag är med under skägget. Snällt sätt att säga att man ser som en häst. Mm, det här är ju inte bra. Nej. Nu jävlar. Ja, ännu fler bilar. Bilar. Jag önskar att de som har det där hemmet hade städat innan. Det här har jättesvårt. Man har jättesvårt att backa detta och vända. Vi kör in i någonting så är det typ. Säger jag så kör in i någonting. Vem är grön? Det är Lind. Lind, du gillar väl inte att köra bil eller? Nej, jag hatar det här. Jag tycker det är också bäst på det. Jag var bäst på det. Don't talk too soon. Men kassu. Oh nej, jag fan jag drog fel. Nej, jag kör också fel. Jag kommer ju förlora. Vem är som är först? Nej, inte jag. Reese, du har kört ett spel före, då borde du låta oss vinna. Körkorten. Nixie, körkorten. Men jag borde kunna köra under soffan. Det är flera varv, by the way. Nej, jag råkar. Nej, jag råkar också! Är det det? Jag också råkade. Varför råkar alla? Jag råkade äta en räka. Jag råkade råka. Jag råkade köra fel håll. Men kanske det ni sa råkade med, men jag hängde inte med. Alla sa råkade för grund av det. Ja, okej. Okay. Jag var så långt efter så jag fattar inte det. Jag råkade på en räkmacka. Åh, gröna fejla. Var det mening eller råka gröna? Jag tror gröna råka. Nej, men gröna råkade inte. Låg gröna först eller? Okej, då var Reese låg först. Fy fan. Men du, Elias. Hur har den kommit i mål? Jag tycker faktiskt att det är... Nej, jag tycker att jag kör i mål här nu. Jag var inte ens närheten av mål. Fan, hej, jag låg till och med trea, vingar och... Va? Nu kom jag tvåa. Jag tror jag låg typ sist. Jag har en känsla att... Att en känsla är någonting man känner. Det är faktiskt en bra känsla. Vi...
Vad fan är det här för skit nu då? Jag vill ta mig lite längre fram här, vet du. Jaha, men den räckte ju typ ingen väg alls. Ja, men jag tog mig hit. Ja, och sen tror du det är långt. Ja, men ska du ge dig Max? Ja, jag tyckte lite synd om Max. Hej, hej. Inte Robin, varför står du vid tomten? Du kan hellre... Nej, men du kan inte lägga hela beehive på tomten. Nej, jag skojar bara. Vad fan? Aj. Aj. Oh, klarar jag mig över? Vad är det här? Nej. Du kan inte gå utan stövlar. Nej, du kommer ju längre fram med mig. Det är ju fel låda ju. Ja, det går alla hit. Vänta, har jag items? Vad är det här? Boxing glove och sån en shotgun. Sämst item. Två! Alltså, vi fan jävla skit. Okej, nu får jag ett item. Ge mig något bra. Oh! Shit. Det är såhär, meanwhile on the other side of the world. Meanwhile på Antarktis. Han har ju en fin cape. Tar vi vår uppbit. Men du har en låda där uppe. Ja, det är en låda där uppe. Det kan vara rätt. Oh, wait. Det kanske är rätt låda. Vad fan är det där? Låda. Ja, man kanske har massat fel. Ja, du ändrar om i världen. Oh, wait. Pung, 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 pung. Oh, wait. Flippar han hela hållet på hela kartan? Tur att Reese hann springa in där. Ja. Jag känner det. Det är min tur. Jag har items, va? Oh, du har en liten teleport. Ja. Teleporten så får du inte störa efter din runda. Ja, får man inte? Nej, men hinner du på något annat sätt? Nej. För din play är ju att hamna först och sen typ vinna ett minigame nästa gång och gå först. Så borde jag vinna över Reese eller borde jag vinna över Elias? Nej, ja, det är Vinja. Vinja och Reese är ju gamers i det här spelet, så det är bäst att sluta om, skulle jag säga. Jag ska bara säga att Elias har en raket. Det är sant, Elias har en raket. Ja, fast jag är ju inte längst fram. Fast jag tror att Elias är mer av en gamer än Robin. Ja, jag har inte vunnit ett enda minigame. Ja, men du sa att du var asgrym på en grej du förlorade också förut. Exakt, och jag förlorade bilracet också. Fast det är faktiskt sant att Robin. Fast däremot, oavsett raketen så kommer han ändå bara komma dit. Vilket han kommer ändå komma fram med raketen ändå. Ja, och härifrån behöver du bara få en trea. Ja, vi kör den här. Vad fan? En trea. Nej. Och det är ju garanterat att få två, så det är en väldigt stor chans att du får tre. Nu hoppas jag får ett as från minigame. Jävla tomte. Jag gillar att Max står utanför kartan. Ja, det var därför jag inte såg mig själv när det var din tur tidigare. Usch, du hade inga power-ups. Jag var rädd att du hade... Jag ler mig typ 30 eller någonting. Ja, du står där nere! Jag fattar inte vad du valt alltså. Ja, vad du menar, vadå utanför kartan? Han står ju där. Om jag använder någon av mina kommer min tur vara sluta. Nej. Nej. Nej, så du kan skjuta och slå. Använder inte på mig. Jag funderar lite på att bara så här. Hur långt kan man skjuta med de här? Du kan klicka på dem så får du se en outline. Men den är lång distans, lite svår att träffa med. Och den andra är lättare att träffa med. Ja, men jag tänker bara chansning. Når shotgunen ändå dit. Vad ska du skjuta tomten? Den nådde inte nog långt, tror jag. Nej, så fick jag bara fyra. Jag får säga, jag har massa blod där. Jo då, den nådde. Och jag grät ju som fan, så är det hyfsat. Vad är det här nu? Hålla sig kvar på plattorna. Oh my god. Ja, musical blocks. Skaka de som blir fake. Åh, gud, jag kommer ha jättesvårt att se vilka som... Det brukar skaka ett bra mönster, men zigzag-mönstret är jättesvårt att se. Så de som inte rör sig, okej. Okay. Vad fan är jag? Om man kan hoppa. Jag är död nu, men vad var jag? Jag vet inte. Jag såg inte mig själv. Du var ganska högt. Du var död. Ja. Ja, kul spel. Kul spel. Jag tycker det är så jävla svårt. Den där är svår, men resten är ganska enkla. Jag vågar ju inte liksom lita på mig själv heller. Nej, inte jag trodde jag stod på...
Nej! Tomten vann över mig! Titta, jag sa att det var ett bra val. Titta, nu vem är du mot nu? Vinja, exakt. Ja, men det är han. Reese. Ah, ja. Men alltså, ja. Saksam. Hör du, tomten, dör du? Jag tänker inte dö, man. Oj, oj, oj. Vem är det lik var det som var då? Lind, eller? Det är mitt lik någonstans. Jag tyckte jag så. Oh. Ah, om vi båda vann. Lika. Jag vet inte vem det är som börjar. Jag tror det är du högre i hierarkin. Yes, nej. Jag hör tomten är högre upp i hierarkin. Det hör det här först. Jag har 10 i alla fall. Slå ett. Jag kommer igen, slå ett. Inte. Två är lägsta. Du kan ju ge igen på den personen som sköter. Fungerar också. Okej, vi måste jobba tillsammans här nu och stoppa Elias från att ta vinsten. Vad är det här? Jag slänger ut en jävla äggplanta. Nej, men vad fan är det här? Nu tycker jag att ni tar det lite lugnt och slutar liksom. Nio! Vi måste se till att ta det här Elias här, det är farlig. Säger den som ligger först då. Kommer absolut inte få en bonus för. Det är du som har ett slag kvar. Alltså jag kommer ju inte kunna göra något vettigt nu. Du på andra sidan världen. Ja, jag kunde fått den. Alltså jag hade ju typ ganska troligt kunna få den nu. Och så kommer Marcus där. Va, vem är Marcus? Ja, men, jag menar tomten. Ja nej, jag vet inte vem Marcus är. Det är... Nej, ingen vet vem Marcus är. Du har en laserlig. Ja, men det är laser. Elias är den enda som har chans att få den. Han har både raket och kunna slå efter. Det är inte mig, ni borde döda. Lind! Jo. Det är han nej, som har störst chans. Elias har störst chans att... Elias har störst chans att vinna. Elias har störst chans att vinna. Elias har störst chans. Vill man inte ta Reese ändå? Alltså Reese kommer definitivt få en bonus. En sak jag inte har tagit till det här är att jag har inte råd. Exakt, så skjut Reese ändå. Så då får skjuta Elias, för Elias är det som har råd och är närmast de kan slå nästa. Oh, let's go! Alltså, wait, det var... Det var för gore. Jag spånar den här. Nu jävlar ska jag också köpa ett sånt vapen och ska döda alla. Criminal scum alltså. Det är bara en turn kvar sen. Ja, det är där det. Va? Var det inte den lådan? Va? Va? Jag var helt säker på att det var den lådan. Jag tror inte att alla ska ta i fel låda. Tack för det, nycklar. Varsågod, Elias. Mm. Elias, ska du använda din raket nu eller? Ja. Du kommer köra över lite, det är det enda som kommer hända. Nej, du kommer köra in i mig. Du kommer köra på mig. Ja, du kommer köra på mig. Och bara häng med. Jag bara flög iväg där inne i muren med raketen. Är du Max som hänger i muren? Åh, Peter, kunde jag ha tagit tidigare. Åh, oh, shit, vi glömde Max. Åh, oh, nej. Åh, oh, nej. Den lät hacknummer. Tre! Vilka Elias nycklar? Fy fan. Jag ska ta resterande nycklar. Oh, nu har vi en jävla Robin alltså. Han kommer bli en kaktus. Bli bara en kaktus och försvin. Jävlar, vart är han någonstans? Bunk. Jävlar, försvann du. Bunk. Han hittade ju typ nästan. Alltså, vi... Han är så nära! Vad är det här? Okay, det här nu ska man hålla åt ett nu. Håll, trycka space och ja, går det två personer på samma bro så faller den sönder. Så det är lite så här mind games att man ska gå efter den nyckeln. Alltså för vissa nycklar finns det fler nycklar. Så det är den guldiga har typ tre nycklar, sen finns det två separata. Så man måste gambla vilken man tror andra kommer välja. Mm. Så går det två personer på samma bro så går den sönder.
Vill man försöka köra mind games och säga typ jag ska ta den här? Ja, om du vill alltså det. Ja, om du vill lura tomten. Eller jag menar jag inte lur grejen. Blind. Ja, men om jag ska ta mig upp till höger måste jag hålla in W och D. Ja, och sen trycka space. Okej. Okay. Mm. Du får säkert en indikator liksom vilken du väljer. Jag tror inte att det är en indikator. Nej, för att du ska inte få se eller alltså. Ja, men jag tänkte just alltså, för alltså personligt. Jag ser inte ens. Jag började inte ens klicka space. I go safe route. Jag har ingen aning, vi kan just ha det. Ja! Max! Jag såg inte vilken jag valde, jag bara klickade och sen blev det någonting. Oh. Nej, men jag tycker vi tar den där. Hur ser man vilken man väljer? Det ser ja, du inte. Man inte. Det är jättekonstigt. Okej. Okay. Det är väl om man kör många jag på valde en. Någonting. Yes! Yes! Oh! Oh, du tog den stora jävla grejen. Oh yeah! Oh yeah! Men den stora är fett värt alltså. Ja, så här, nu tycker jag alla tar den stora. Tycker med alla tar den stora. Nej! Ingen fick jag. Ingen. Okej, så nycklarna är bara poäng. Det är inte nycklar man får sen. Eller? Mm. Nycklar är bara poäng. Jag kommer definitivt gå med någon. Ja, men. Jag känner samma sak. Jag tror alla. Ja, ja. Nej, men det är jävla greedy. Du har ju redan 6 stycken. Jag vill inte ha den. Du ser, ni var ingen annan som kommer fatta mig. Alltså, men, fan! Oj, vem är det som börjar denna rundan? Asti, det där. Jag sa ju det. Robin, dör Robin. Det är någon annan. Och noll. Okej, ping! Ding, ding, ding. Och så är han en kaktus också. Tänk om det här är fel. Alltså, vi har väl öppnat de två andra. Marcus öppnar igen och... En är kvar, eller? Nej, jag öppnade en av de första, inte... Ja, det var ju första. Ja, just det. Nu har vi en runda på oss, ta den här. Kom igen, spåna uppe till vänster nu. Spåna framför mig. Jag tror jag råkar blinka, så jag vet inte vart den är nu. Ja, jag vet inte heller vart den är. Jag tror jag vet vart den är. Jag tror jag vet vart den är. Ja, okej. Okay. Jag tror inte jag kommer hinna ändå, så jag kollar ditt hens. Ja, men det är bra. Jag kan inte den hamna precis där jag liksom är. Vi får se. Nej, det är jag, såklart. Nej, det är jag. Så nu är alltså den som har högst keys och högst profil som vinner. Jag tror ingen kan lyckas ta alla tre är långt ifrån det jag är. Jag tror inte någon kommer hinna dit, så att det är... Jag blockerade ju av också. Vi måste typ döda Robin bara för att han har mycket coins. Nej. Ja... Men du kollar Tom ut den. Det är fan 1-1. Ja, men han har inte en trofé. Ja, men bred om det. Det är ju bara bagateller. Men det kan inte kaktua sista rundan. Vad är det här? En kaktus? Kaktus. Gå hit. Jag får läta lite glana, sa det liksom. Det är en kaktus. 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 Vad har jag för saker? Slå Robin. Du har någon riktigt. Ja, du kan använda kängelgrejer. Wrecking ball. Ja, det är samma sak, kängelgrejer. Det var tomten! Varför har du det som autosikte? Okej, ja. Nej, det är tomte. Ja, det blir också jättebra. Nej, men Robin leder. Nej, jag leder inte alls. Du leder. Han har massa coins. Är det där? Just det, Robin kommer inte ta det. Det är inte Robin. Det är jag ovanför. Nej, det är Max. Okej. Om den som är den andra. Det är jag. Där. Ja, okay. Det är jag. Ska jag använda den? Okej, vi kör på det. Ja, bra. Där var han ju! Det var den mera. Han hade ju en kaktus. Det hade ju varit bäst att använda den på Reese, men... Ja. Jag hade, jag visste men inte vad kaktus gjorde. Nu öppnar man upp opportuniteten för någon annan att döda den. Ja, exakt. Och det är ju han som kommer vinna ifall han har mest keys i slutet. Jag börjar med att bara... Det är tre bonusgrejer. Ser nu får Reese massa nycklar. Jag tycker nu är det min tur, jag ska ta... Du kan spränga Robin. Jag fortsätter på det kollektivet här nu. Ja, bra tomten. Bra där tomten. Det är bra tomten. Han dog. Alltså, nu dödar vi någon annan. Lin. Ja, det tycker jag. Ja, vi dödar Lin. Sparka på de som ligger ner. Tomten, massor med nycklar. Alltså, jag ligger ner under Lin. Vi kommer inte få massa nycklar här. Ja, vad ska jag med dem till om jag inte har någon gobbler? Men de räknas väl in?
får mest nycklar så får du väl en goblet. Ska vi se vad jag ska göra. Eller det beror på ifall det är avstängt. Men vanligtvis Oh, vänta. Kan jag snipa Nikita kanske? Nej, men sluta nu. Nu snackar man sparkar på folk som ligger ner. Sluta nu, jag är sist här. Jag har inte gjort någonting. Är det några skott? Jo. En? Ja, vad fan, ingenting. Det är min egna. Ja. Då ska vi se. Finns det någonting jag kan göra i mitt liv? Nej. Du kan få du kan boxa ut i luften. Ja. Låter mitt liv. Ja. Här. Slå på hela klappen. Bunk. Wow. Fan, du slog mot skärmen. Du visste att tomten satt och kollade på detta. Lalalala. Nätterna blir långa. Lind. Ja, då avslutar vi det här då. Gör en vinnande slaget. Slägg mig kupa på dig själv. Det är väl ett minigame också efter den här tunneln. Jag tror det är en minigun också. Mm. En minigun? Minigun. Droppa på dig själv bara. Ja. Gör världen en tjänst. Men rulla den ner för trappan så att det ser kul ut. Okej. Den rullar ner för trappan. Ja. Wow. Oh wait, där borde jag kanske kollat innan vad som fanns. Ja, alltså, det är ju inte jättestor skillnad. Eller ja, det beror på vart du landar också. Ja, det är sant. Okej, jag ska till den. Ja. Du är inte. Ja, jag blev master. Yay. Jävlar, ingen kommer någonsin kunna landa på dem. Wow. Ja, förlåt. Det var ingen sista minigame, okej. Det var ingen sista minigame. Vad du skulle vara. Welcome to the Pamela Awards. Jävlar. Ja, tack så mycket. Jag älskar hur de säger ut det här. Bara, om ni har velat ändra den här galan så kan ni göra det i option. Nikoloppa! Nikita! Ja, det fanns en för least damage. Jag sa ju att jag bytte dem för fan! Jag får missa att det fanns en Elias! Jag kommer sist min i helvete. Least mini games won! Jaha, så du bytte dem alltså? Okay. Yeah, jag fick en. Men tomten då? Kom igen! Most key gained! Tomten! Yes! Vänta, nu kommer det komma ner till nycklar väl? Om det inte är mer. Ja. Oh, tomten! Det kommer bara tomten vinna! Vinner jag då? Nej. Kom igen tomten! Ja! Okej. Jag har varit så himla förvirrad för jag kollade reglerna i lobbyn och då fanns det bara tre stycken så jag fattar inte vad du menar, Marcus. Men då förstår jag. Fokus och vinning eller hus. Ja, men... det är bra. Jag vet inte hur spelet funkar. Jag hade ju kunnat skjuta på någon annan. Jag är nöjd, Ris är infängslad. Det är exakt, vi alla fick det. Slå ner honom, jävla jävel. Det var inte meningen att bli så här. Aj. Jag kan slå honom. Tomten slår ner alla. Ja, man respawnar. Jag tror att vi inte fick något troféer så han gick upp till första till sista plats. Fan, det här gick ju bra ju. Det blir jul till alla där ute. Exakt, vinner ni inte, slå ner varandra. Ja, jag dör tomten, ja. Ja, exakt. Och med det sagt så kan jag säga ho, ho, ho. Och nu så går vi. Det rimmar inte alls. Skitsamma. Tack så mycket för att ni var med. Tack så mycket till alla som har kollat. Ho, ho, ha det bra. Hej då. Ho, ho, hej då. Nej, ni dör av tomten, för fan.